Ja, Andreas Landgren, Helsingborgs IF som står utan manager. Hur går tankarna efter att Henrik Larsson har lämnat HIF? Nej, men som du säger, utan manager nu och detta blir ju, fick vi reda på i går kväll. Tankarna efter det, det är något nytt för oss också såklart. Och precis som degraderingen i Superettan så har man inte funderat så jättemycket på det till nu. Och förhoppningsvis så har styrelsen och Henrik gjort det, tagit ett beslut tillsammans här och vi kommer få in någon annan om man får ta det därifrån. Du är med i spelarrådet. Har ni varit involverade på något sätt? Nej, detta är ett beslut från styrelsen och Henrik tillsammans så som jag har förstått det här. Och det är inget vi i spelartruppen har tryckt på efter säsongen eller så, utan det är ett beslut mellan dem. Har ni pratat med styrelsen under årets gång? Det har vi gjort. Så har det varit under hela året egentligen. Vi har haft löpande kontakt med dem liksom, och det är alla möjliga frågor. Mest för att vädra liksom, hur tankar går ner från spelargruppen och upp till styrelsen. Men det är naturligt att det finns den dialogen. Det är likadant gentemot tränarna. Det har varit x antal möte under året och det är inte beroende på om det går sämre eller om det går bra. Även om vi hade legat i toppen av Allsvenskan så finns det alltid frågor som kan lyftas i de sammanhangen. Och vi har ju uppgifter att efter Elfsborgsmatchen så pratade spelare med styrelsen och Jonas Eidevall, assisterande tränare, får man väl kalla honom, fick uppgiften att samla ihop åsikterna. Ja, nej, men precis. Det har varit interna möte under vägens gång. Sen är det den här frågan har ju florerat i dagarna liksom, och vad som sägs på de interna mötena, jag tycker det ska stanna där. De diskussionerna som är på de interna mötena, de stannar där, och börjar man lämna de punkterna liksom, så tycker jag man är ganska fel på det. Du är ju född och uppvuxen i Helsingborg. Idel ädel HIF-adel. Både mamma och pappa har spelat i HIF. Hur har du tagit de här dagarna och hur tittar man framåt? Nej, men det har varit väldigt tufft, speciellt fram till nu. Liksom, att det är stor besvikelse och det märker man ju i stan också. Samtidigt så känner man stöttning på samma sätt när man är ute här och rör sig. Så det är många som kommer fram och visar på något sätt sitt stöd och sitt hopp att detta ska vändas. Det är svårt att säga att det vänds till något positivt nu när vi är superrätta, men samtidigt så vi måste blicka framåt här, även om det är tuffa dagar här när det precis har blivit klart. Så ja, det kommer en morgondag också.